Här framför mig, där Angeredsbanan ligger, rann tidigare Göta älv på 1500-talet. Den utgjorde staden Nya Lödöses begränsning och var en del av stadens strandzon som löpte 300 meter norrut och bakom mig här fram till Säveån. Älven fylldes ut med jordfyllda timmerkistor och här fanns stenlagda ytor, byggnader, magasin och bodar för handel och fiskhantering. Stadsgårdarna som låg nära vattnet hade egna tilläggsplatser. Och vid bryggorna kunde stadsborna hämta vatten, tvätta och vattna sina djur. Och också tippa sitt avfall i älven. Kajen var ett offentligt rum i staden. Ett stort långsträckt arbetsområde för transport av varor till och från staden via Göta älv. Här möttes handelsmän och sjömän från hela Europa, stadens invånare. Många olika språk talades och varor lastades och lossades. Området förändrades och byggdes till under stadens tid för att slutligen destrueras i slutet av stadsperioden i början på 1620-talet. För att stabilisera den blöta och sluttande marken lades avfall från nötboskap i botten på strandens konstruktioner. Ett oxkranie hade ett tydligt slag av en klubba, något som visar hur avlivning gick till på den tiden. Men kunde verkligen stora handelsskepp ta sig hela vägen upp till stan eller var älven för grund? En tolkning är att hamnen låg först här vid Årkroken där Säveån viker av söderut. Sommaren 1526 uppmanade Gustav Vasa att flytta hela Göta älv för att öka vattendjupet till staden. Det skulle vara segelbart mellan Säveholmen, alltså Marieholm, och Nya Lödöse och älven. Älven skulle styras från Hisingen med hjälp av hålar och strömbrädor. Arbetet utfördes med varierat resultat, men kanske var en stor konstruktion på 50 x 35 meter som låg centralt i strandzonen ett tecken på det här arbetet. Pirar och bryggor gick ut från stranden här. Konstruktionen nådde till älvens djupaste delar och kanske kunde det landa stora fartyg här. När Sixten Strömbom undersökte Nya Lödöse på 1910-talet kallade han konstruktionen Storbryggan. Och de träkonstruktioner han såg vid stranden tolkades som Nya Lödöses stora hamn. Det finns bara några få spår av båtar som kommit fram vid olika byggen i staden. Och bara ett har undersökts av marinarkeologer som plockade upp ett spant från en 10-15 meter lång klinkbyggd båt här i Säveån. Längre norrut grävde arkeologerna fram en tross vid en 1500-talsbrygga. Trossen var kraftig, 6 meter lång och hade fortfarande förtöjningsöglan kvar runt en stolpe. I stadens norra delar fanns några spår av handel, lossning och lastning av varor. Det fanns mynt och plomber som suttit på tygbalar. I norr fanns också spår av arbete, arbetsbänkar, metallhantverk och gjuterier. I söder syntes vardagslivet, där stadsgårdarnas avfall låg, pärlor, bokbeslag och keramik. Även väldigt närgående detaljer från stadsbornas tarmhygien syntes i arkeologiska materialet. Förtömda latriner och pottor visade spår av att stadsborna led av mask i magen. Daniel Nilsson var en av alla de i Nya Lödöse som följde med skeppen ut på äventyr. Han föddes i slutet av 1500-talet och hans far var köpman. Efter att ha gått i skola i Nya Lödöse och Lübeck följde han med ett handelsskepp till Spanien som handlade med salt, vin och olivolja.